blommor här, så känner blommen. Jag är en liten myra. Jag är en liten myra, så flitig må ni tro. Jobbar hela Schöne Brammehühner, das sind drei Männchen. Hähne, die packen jeden Tag ein paar Hühner. Jetzt ist sie Draco, der ist der dritte. Sind wunderschön. Tschüss! Sonnenuntergang. Taken med att bygga bo, ramser i naturen, bort med små döda djur. Jag är en liten myra, så flitig som nyttig, må ni tro. En blomma jag hade tillsammans med min gamla väninna. Hon blev 80 år sedan dog hon. Hon hade sån i sin trädgård. Jag satt överallt.